Fred Morten har ju varit. Sportstaden är här igen idag med IFK Norrköpings ryggrad Andreas Johansson och lagkapten Mattias Florén. Varmt välkomna. Tack så mycket. Tackar. En allsvensk resa över 30 omgångar. Den ger och den tar. Den var ganska vänlig mot IFK Norrköping i början med två raka segrar. Men sen har den slagit tillbaka. Lika överraskande som plötsligt solen och våren är här, så är det tre raka förluster. Den senaste var tung mot Syrianska. Nu väntar Häcken. Hur mår ni, Andreas Johansson? Jag mår ändå helt okej, det gör jag. Men naturligtvis så hade vi förväntat oss att vi skulle tagit fler poäng. Och det hoppas jag att vi gör imorgon. Vad gör ni nu, Mattias Brön? Nej, framförallt så gäller det att man inte gör så mycket annorlunda vad man har gjort innan egentligen. Det känns som att det är lätt hänt att det påverkar för mycket om man vinner eller om man förlorar, att man ska börja fundera om man ska göra någonting annorlunda. Men vi tycker jag i alla fall är väldigt trygga i det vi gör, och vi har visat under en lång tid att vi är ett bra allsvenskt lag. Tyvärr så har vi inte visat det de sista matcherna här, och det är ingen längre period. Det har varit väldigt tätt med matcher, och tyvärr så har det varit tre matcher nu på kort tid som vi tyvärr inte har kommit upp i den nivån som vi tycker kan begära av varann, och inte tagit några poäng. Så att, det viktigaste tycker jag är att vi behåller det vi har gjort innan och fortsätter att jobba stenhårt som vi gjort under längre tid. Vad är det då som vi jobbar på för att liksom komma över den där kanten lite grann så? Nej, men det är ju små detaljer som man kan slipa på. Det är klart att vi har ju tränat nu sista dagarna lite extra på försvarsspelet, för vi har inte varit nöjda med det. Vi har inte gjort tillräckligt med mål heller, men framförallt försvarsmässigt så har det ju kommit till lite billiga mål. Nu slet vi ju rätt mycket senast mot Syrianska här, men man kort såklart blir extra tungt då. Men om vi tar Helsingborg med, så släppte vi en par bollar som var lite enkla. Och detaljer i försvarsspelet framförallt har vi jobbat lite extra på. Men annars så har vi försökt att jobba på som vanligt och pumpa in självförtroende, för att jag tycker vi ska kunna ha bra självförtroende och visa det lite mer än vad vi har gjort på slutet här. Ni har båda långa karriärer, har varit med i både medgångar och motgångar. Pumpa in självförtroende, säger du. Hur gör man det i en trupp? Nej, men det är ju förklara och säga vad vi gjorde bra förra året. Vi gjorde ett jättebra år där vi lyckades komma femma. Tror det var över allas förväntan. Och det gäller att gå tillbaka och titta vad gjorde vi bra då. Och vi spelar väl och försöker spela rätt så likt som vi gjort förra året. Det vi har haft är ju lite otur med mycket positionbyte där vi har haft lite avstängningar och skador och så vidare. Och just därför har vi kanske inte haft den tryggheten som vi hade förra året, plus nu på försäsongen när vi var obesegrade, tror jag. Ja. Så att det är väl just hitta tillbaka till tryggheten och veta vad vi gör bra. Liksom. Och det... Men jag släppte in 10 mål hittills. Det är sämst i hela allsvenskan. Hur får man som stopp på det? Ja. Det var ju hård och sämst. Det är ju fakta, så är det. Det är klart att som både Ante och jag säger här så är vi enormt missnöjda med prestationen de sista tre matcherna här. Och framförallt kanske delar av dem, jag tycker vissa delar har ändå varit okej, men som vi sa här så har vi släppt in för mycket mål och kanske lite för enkla mål också för att vi ska vara... För att det ska gå att vinna matcherna. Vi kan inte kräva att vi ska göra 5 för att vinna när vi släpper in 4. Så att det är ju lite väl tung press på forward kanske. Så att försvarsspelet har inte varit lika stabilt som det var när vi gick in i allsvenskan. Då höll vi nollan sista 4 matcherna, tror jag, innan. Det är klart att det är stor skillnad på träningsmatcher, cupmatcher och allsvenska matcher. Det ligger lite annan press på allsvenska matcherna. Så. Men återigen, så jag tycker inte vi var inte världsbäst när vi vann de första 2 matcherna. Vi har inte blivit helt värdelösa på allting heller de sista 3 matcherna. Man måste ändå ha en liten, på längre sikt, se lite längre så. Och framförallt ha en lite balans i att det inte är himmel när vi vinner och att det blir rent helvete liksom direkt när vi förlorar heller. Det tror jag är väldigt viktigt. Och framförallt vi som spelare har den tryggheten och det liksom förtroendet, men även folk runt om och supportrar också, ja, känner likadant. Ni nyanserar det. Ja, man måste försöka vara det, även fast det är väldigt tungt när man är uppe i det. För man sliter och man lider ju när det går dåligt. Men när man hamnar mitt uppe i det här och den här spiralen bara drar igång och den bara går neråt. Förstås, som i fjol när ni gjorde de här misstagen på mitten, ett felpass. Ni straffades inte direkt. Nej. Då. Nej. Alltså det var ganska elakt på slutet. Varje misstag mot Helsingborg var det nästan som man tänkte att det var någon som satt upp med någon joystick och styrde spelet. Hur får man bort den där? Liksom?
vi måste ju få bort det snabbt. Det är som du säger, den här spiralen som har kommit in nu, som har blivit negativ, är enormt viktigt att att man får stoppa den. För vi hade ju 2011 hade vi en räd på 11-12 matcher, va, som vi inte vann på. Vi hade något kryss där, men det är klart att vi har kommit mycket längre i vår process och i vår utveckling än vad det var 2011. Men som du säger, det är väldigt viktigt att man får stoppa den. Och det är ingen annan som kommer stoppa den än vi själva. Det vet vi om. Så att det gäller att jobba ännu hårdare och se till att vi gör det bättre än vad vi har gjort. För att vi är inte nöjda med det vi har presterat. Ni får ju chanser redan nu på fredag mot Häcken. Nya gubbar in kanske? Ja, vi får se här. Vi får se vad chefstränaren Jan hittar på här. Men, vi vet ju. Vi säger vet ju, men, ja, vi vet att du är tillbaka från start i alla fall. Ja, det tror jag. Ja, det tror du. Ja. Du är hel. Jag är hel, tack. Men i övrigt är liksom Häcken med historiskt tillbaka. Ni hade jobbit med dem i fjol. Alltså, ja, det hade vi ju. Det var väl det enda laget som vi inte tog poäng över. Vi tog väl poäng och i stort sett vinster mot alla lagen. Mm. Tror jag, och kryssar vi i sig mot nästan alla andra lag, tror jag vi vann en match mot i alla fall. Men så det blir en tuff match och de har väl heller inte riktigt kommit igång som så bra som de var förra året. Där de är väldigt rörliga och väldigt passningsskickliga och det blir mycket folk centralt och de kommer in mycket med sina ytterforwards. Så det är det som Mattias var inne på innan, att vi har jobbat på vårt försvarsspel och ska försöka sätta det till fullo imorgon. Men vilka är med imorgon? Som sagt, det får vi vänta, avvakta och se. Men, vi kan hoppa in lite här och veta att det är så hyggligt återbeställt på träningarna. Men att Tam är borta, att Telo är borta, att Frempong är borta, det är väl... Och Nikola. Och Nikola förstås och sådär. Sen kan ju inte David stå i mål, spekulerar vi lite. Men i alla fall, nyförvärvet Dravislavan igång i träningen, nybliven pappa som han är. Stämmer. Mm. Det stämmer väl egentligen det Mats sa, va? Det är väl de som är Bobby. Inte tillgängliga för truppen i varje fall. Och så är Bobby med i truppen igen och redo. Ja. Ja, då har vi lite bra koll på det. Har du koll på veckans händelser då? Ja, just det. Det är klart jag har. Någorlunda i alla fall så börjar du framförallt på parken. IFK Norrköping, Häcken. Högintressant förstås. Det blir intressant att se om folk hittar tillbaka till parken. Det har ju varit riktigt uselt. Det har inte börjat än. Nej. Sen så kopplar man av med lite hästhoppning från Göteborg. Malin Bajor. Ja, bland annat. Henrik von Eckermann. Bra svensk kvalitet på världscupfinalerna där nere. Och sen bara för att vi kan ju fjäska lite i det här programmet också, även om vi är hårt åt gästerna, så är det ju Guard of Honor på Emirates på söndag eftermiddag. För den som orkar se det innan matchen börjar mellan Arsenal och Manchester United. Så att, du har två United-fans i soffan. Jag vet, vad därför jag var snäll för en gångs skull nu. Snälla, det var ni som tittade på det här programmet. Vi fortsätter snacket precis som vanligt på nt.se/sportstan. Där hittar du oss. Hänger du kvar där? Hänger du med där så får du höra Andreas Johanssons trash talk tips. Andreas, du är rutinerad. Du vet hur man pratar med domare, med motspelare, med alla på plan. Så snäll som du är här, det är du inte på plan. Nej, det är väl kanske inte. Nej, men det händer sig någonting igen, att när man väl går in där, man vill ju vinna. Det är det handlar om. Sen, som vi borde om att Mattias brukar säga, vi bryr oss inte om vem som gör mål eller assist eller vad vi än gör. Det är viktigt att vi vinner. Och då tar man till det man kan och försöker slå sin motståndare, liksom vinna sin kamp över sin motståndare. Och ju mer sådana småkamper man vinner i matchen, så har man större chans att vinna hela matchen helt enkelt. Så ni vet ju egentligen vilka ni möter ju, till exempel imorgon, och då vet du kanske att du har någon som du kan snacka lite med. Så här, har ni sådana favoritspelare att möta i den duellen som aldrig når oss i? Det var ju min favoritspelare. Det var det. Fan vad jag hatar han. Alltså. Oj. Jag vet att när ni blev klara för IFK Norrköping så pratade Janne med, när Janne pratade med dig, så sa han att jag har Andreas Johansson kanske på gång. Din spontana reaktion, kommer du ihåg den? Inte den jäveln, sa jag. Gud vad vi har bråkat. För jag kommer ihåg hela tiden. Och om vi vänder på det, Andreas, när du blev klar så sa Janne, jag har Florén klar. Kommer du? Vad sa du då om Florén? Ja, det var något liknande måste jag säga. När man kom hit så hade man nog lite, förväntas. För jag kände ju inte Mattias alls vid senare. Och då var det lite sådär, ja, hur ska det här gå med oss två? Och hur har det gått då? Ja, det har gått bra. Absolut. Ni har inte klösts i soffan här.
Nej, jag måste säga att jag, det är inte för att Ante sitter, jag gillar Ante starkt. Och det visste jag också, för det är en sån som man vill ha i laget, som man inte vill möta. Och det är ofta sådana som man gillar. Jag gillar när det ges och tas lite grann. Och vi gav mot varandra lite grann när vi möttes här innan. Så att, det är skönt. Så nu får vi ge varandra på träningarna istället. Och just nu i motgång, hur viktigt är det att ha sådana lagkamrater som du vet vad det går för? Nej, men det är ju klart att det är väldigt viktigt att man vet att det finns en ryggrad som kan stå upp när det blåser. Och det är ju jag och Ante och någon till som har varit med längst egentligen som ska försöka bära det här när det går lite tyngre. Så att vi kan inte begära att någon av de yngre ska gå i bräschen när det går sämre. De får gå i bräschen när det går bra, för det är lite mer upp till oss som har varit med, tycker jag. Och visa nu att vi kan vända det här. Men hur är det som ni kommer från den träningen, har gått till den här träningen i en tid när det är ganska tufft? Hur olika är ni som personer? Hur påverkas ni av det som händer? Även om ni har varit med länge, kan ni stänga av och stänga på, eller är det? Ja, men alltså, framförallt efter BP-matchen var jag riktigt förbannad ett bra tag, för jag tyckte att vi presterade inte det vi skulle göra. Vi började prestera i andra halvlek rätt så bra, tycker jag, men vi har pratat om sen de andra matcherna, att det är den lilla, just den sista fokuseringen, om vi ska rensa bort bollar eller om vi ska trycka in den i målet offensivt sett, då är det är just den lilla sista, att vi måste fokusera och vara extra noggrann hela vägen in liksom. Och det är som innebär små detaljer olika i spelet, och med just de här avgörande momenten också, att det är liksom, bollen ska in tillsammans med spelaren om det så krävs liksom. Vad för detaljer är det som måste vara korrekta? Nej, men det är just att du fokuserar, och det beror sig på vad det är för situation, men att du gör ditt yttersta oavsett om det är jättelätt passning eller en lätt passning, så kanske tryck till passningen ännu hårdare så blir tempo i bollen, så då får vi medspela ännu mer tid, för att tid i dagens fotboll det är där du vinner mycket, för då sätter du en jättelätt passning till dig, men du kanske har en helt annan vinkel för att spela bollen vidare, och sätter den mycket hårdare så får du mer tid för att kunna trä in den eller hitta på andra mer grejer innan du får motståndare på det och så vidare. Har ni speciella övningar för att träna just de momenten, eller stannar i träning och säger nu ska du gjort så här, eller hur nöter man sånt? Är det du som talar om för din lagkamrat, eller är det Janne som talar om det, eller hur går det till när man ofta, övar detaljerna? Som idag så tränar vi försvarsspel, och då går ju Janne in och blåser av och bryter och säger så här vad han tycker och tänker, ju. Så är det ju. Men sen så, som du är inne på, att man har lite mer erfarenhet, så är det klart att man kan ge tips till de yngre också, eller till och med Mattias säger till mig ibland liksom, för att han upplever det från sin position, ser det tydligare än vad jag kanske gör det från mitten, han ser ännu mer. Och då, det gör ju väl, alltså vi vill ju att laget ska gå bra, det är ju det handlar om ju. Så att, ofta så, som du sa nu, med detaljer, det är ju egentligen, det är rätt mycket som inte fungerar nu. Eller lätt att säga, vi släpper in alldeles för mycket mål, eller vi gör för lite mål. Nu har det varit lite både och, känner vi. Vi har inte varit, det är mycket som inte har varit tillräckligt bra egentligen. Och sen slipar man ju på detaljer för att försöka få allting att bli bättre. Sen är det svårt att förklara precis vad det är som gör att det inte har funkat så jättebra här sista 10 dagarna, de här 3 matcherna var det. Men återigen, så vi har inte blivit helt kassa på allting bara för att det inte har fungerat. Så vi har ju ändå en grund som vi har lagt, tycker jag, som fortfarande finns där. Sen lite grann har med självförtroende att göra kanske. Det räcker att någon eller några sjunker lite grann i självförtroende och inte vågar tro lika mycket på det. Och det är det man måste försöka få upp. Och som Ante säger här, vi äldre försöker ju, utan att liksom bara klappa på axeln, så får man ändå liksom försöka säga till när det inte är bra också, och ställa de kraven. Och det är väl viktigt, tycker jag, att vi har några stycken som kan balansera det. Och det tycker jag vi har hittat rätt bra på här på sista tiden. Du pratar om att ni har en grund som ni har landat tillbaka på, och den kanske är lite högre, men hur är liksom stämningen i truppen nu? Den har varit jättebra, tycker jag. Det är inga problem alls. Det är klart att det alltid är enklare i en grupp när det går bra, så är det ju alltid. Då man ser ju ofta de sakerna som är mindre bra när det inte går bra. Då är det lätt att, men jag måste säga att det har inte varit, det har varit så kort tid också nu här som det inte har fungerat, så att det känns som att vi, det här med grunden, vår
vår prestation och vår nivå har ju höjts stegvis, tycker jag. Egentligen, jag kom 2011 här, Ante kom året efter, så har ju den höjts i truppen och vår kvalitet har blivit bättre. Så den är ju högre nu än vad det var när jag kom 2011. Så att, det känns som att vi har tillräckligt med kvalitet för att göra en bra säsong. Betyder det också att ni har tuffat till emot varann mer? Alltså, högt i tak så. Ja, alltså att det blir tuffare. Alltså det är lite tuffare att gå in i IFK Norrköping idag än när du kom 2011. För då var det liksom lite softare stämning. Nu är det... Ja, det kan nog bli ännu tuffare, känner jag. Vi kan nog våga vara lite ärligare mot varandra också. För det är alltid lätt liksom att... Det är svårare och ändå ganska svårt att fejsa varandra och våga säga till Ante, nu får du skärpa. Det är alltid lätt att säga, nu får vi skärpa oss. Men ska man ta liksom det... Det kan vi nog bli ännu bättre på. Det är inte så lätt att... och vara så raka och ärlig. Men jag tror att i längden är det rätt bra om man kan ha så högt i tak och kunna göra det, framförallt när det går dåligt. Så man gör ju det med välvilja. Det är ju för att vi i IFK Norrköping ska bli så bra som möjligt, inte för att jag eller Ante eller någon annan ska synas. Vi gör det för att vi som lag ska bli så bra som möjligt. Så att, det tror jag att vi kan höja oss lite grann ändå i det och våga sätta kraven lite mot varann också, tror jag. Tycker ni att kraven orättvisa utifrån på er nu? Absolut inte. Nej, absolut inte, men tänker man, vi spelar att förlora tre matcher på raken. Det är alla de tre matcherna inom loppet av en vecka, tror jag. Innan dess har jag inte förlorat på jättelång tid. Och jag är inte det minsta orolig. Jag tycker vi har ett bra lag. Och vi, om man jämför med förra året, så, som vi pratade om innan programmet, så har vi väl ett poäng mindre än vad vi hade på de fem inledande matcherna. Så att jag är inte orolig. Det är bara att vi liksom... Ja, efter Helsingborgsmatchen gick jag hem, kunde inte sova, titta på första halvlek. Jag tycker jag hade ingen bra känsla i pausen, men titta på matchen. Det var ju något snyggt mål den matchen, var det inte det? Ja, det var ju det. Och någon som fick träff. Jag vet inte om det var laga nätet. Jag tror det var någon som rev ner någon annan så det inte blev något mål. Ja, just det. Tack. Skulle ha straff. Ja. Nej, men ser man halvleken där, så gör vi prestationsmässigt. Gör vi en jättebra halvlek egentligen. Efter inledande 10 minuter, en kvart, så vi har jättemånga chanser. Och det var inne på tidigare, att sätter vi bollen istället... Det gjorde vi i och för sig, men... Nej, men det är ju det är de här detaljerna. Har vi gjort mål där, vi har jättebra lägen, får vi två rätt så onödiga billiga mål, en på fast och en lite oturligt där då när vi missar bollen. Men jag menar, det är de här små grejerna, då kanske vi har ledningen in i paus. Då vet man inte, det är liksom... Små marginaler där. Så man måste också skilja på prestation och resultat, så är det ju. Du har gått Jan Andersson. Bra Janne. Nej, men... Bra Janne. Nej, men så är det ju. Alltså, bara för förlorar så är inte allting skitdåligt. Så är det ju. Och inte men... för att vi vinner är inte allting bra som helst. Eller det man försöker så är säga, det liksom. Men samtidigt så har det inte varit tillräckligt bra under de här matcherna. Så är det ju, definitivt. Nu väntar Häcken hemma, Malmö borta, Elfsborg hemma. Tre tuffa matcher med den här stämningen som är i truppen. Så kommer det gå, hur då? Tre roliga matcher skulle jag säga. Jätteroligt att mäta sig med de bästa. Det är där vi tränar för, så jag tycker bara det ska bli kul. Sen kommer det bli väldigt tufft. Häcken har ju passat oss tidigare inte så bra. Så att det kommer bli järnigt imorgon och de andra två matcherna också. Så att vi är beredda i varje fall, och vi ursäktar oss inte, och vi tänker inte leta några orsaker eller anledning till att det inte går bra. Vi vet att det är vi som ska göra det, och vi kommer att göra det också. Tack så mycket för att ni kom till Sportstan. Tack för att vi kommer. Nästa vecka är vi tillbaka som vanligt. Men glöm inte att gå in på webben, och så ser du det här om och om igen. Tack och hej.